kör lastbil här igen. Jag tänkte att vi skulle passa på att prata lite om kanalen då. Men vi kan börja med att prata om varför jag åker lastbil. För det skete lite grann, eller skete sig fel ord. Jag gjorde likadant nu, tog lastbilen till jobbet och skulle hämta lite jord på vägen hem. Men jag glömde titta när bergtäkten stängde och de har hunnit stänga innan jag kommer dit. Så att det skete sig i den biten. Men vi åker inte helt onödan. Det är ju, dels är det kul, trevligt att åka lastbil, det är ju. Men huvudsaken är att jag får åka och hämta min son på förskolan. Ska du gasa på? Ja, det gör du. Då behöver jag inte svänga ut. Men jag ska hämta min son på förskolan och där jag lovar honom att hämta honom med lastbilen. Det tycker han är fantastiskt roligt. Så bara se hans leende, det är värt dieselpengarna att åka 12 mil eller vad det nu blir. Det gör inte så mycket. Det tycker jag. Det är kul, det är värt. Men åter till kanalen då. Varför? Vad ska vi prata om den? Jo, det är så här att jag har ju ända sedan startar kanalen så har jag postat klipp söndagar klockan 8. Och jag tänker att nu över sommaren så tar vi en liten paus från det. Vi skippar det med söndagar klockan 8 just över sommaren bara för att testa på. Och varför ska vi göra det? Ja, varför ska vi göra det? Jo, det är flera faktorer som väger in där. Dels är det för att nu i sommar så kommer jag ha väldigt många projekt igång samtidigt. Och jag kommer ha svårt, det kommer att bli, jag vet redan nu att jag kommer att vara tvungen att hoppa mellan projekterna. För att det kommer att behöva beställas grejer, först ska man påbörja en sak. Så ska vi se vad vi behöver, det vet vi först när vi har kommit en bit in i projektet. Då ska vi beställa grejer och medan vi väntar på grejer hoppar vi till ett annat projekt. Och, ja, det blir mycket så jag hoppar fram och tillbaka. Så av den anledningen så kommer det bli svårt att få klipp färdiga liksom med någorlunda innehåll istället för bara ha små hattar och småslattar av vissa saker jag gör. Så jag tänker att det är roligare om vi har lite mer komplett i klipperna. Så det är en anledning att det kommer att bli mycket hoppande fram och tillbaka och jag kommer att få svårt att få några vettiga klipp färdiga vissa veckor och sådär. Så då kan vi skippa det där med söndagar, tänker jag. Och sen den andra grejen som, eller den grejen som väger tyngst egentligen, det är ju det att vi ska ha variation på kanalen. Vi ska ju ha lite blandat. Den här kanalen, nu så det ser ut idag så har jag väldigt svårt att få det blandat. Jag gör mycket andra grejer, men det blir svårt att det är till exempel som nu har jag skruvat väldigt mycket sista tiden och då har jag kastat in, då har det blivit till exempel, jag vet inte, är det tre klipp på raken om den där Opel-pickisen som exempel, jag tror det är det. Och det är ju tre veckor då som tickar på mig bara skruva och det har jag valt att posta för att det är ju samma bil och det är samma period jag skruvar med den. Så att då har jag valt att posta det i följd sådär. När man egentligen skulle ha kastat in något helt annat där mitt emellan, till exempel en film med lite skruva. Sen kanske en film om husbilen och sen en film om timmerhuset och sen lite skruva igen och lite maskin och lite, ja, men lite sådär att man ska ha lite mix på det. Och det har jag haft väldigt svårt att få till just på grund av att vi kör ett klipp i veckan. Och jag skulle kunna lösa det genom att posta flera klipp, att man går upp till två klipp i veckan, men det har jag inte tid. Det finns inte tid för det. Jag skulle kunna filma så här utan att klippa ihop något, bara filma och ja, filma olika moment utan att klippa det. Men det skulle nog bli, då skulle jag hinna, för det är just det att klippa ihop det sen som det har jag inte riktigt tid med. Då behöver man sätta sig vid datorn och behöver fixa och trixa lite och sådär. Den tiden har jag inte. Och det är likadant med självförsörjning, det har inte heller varit på kanalen. Det håller vi på väldigt mycket med. Så det är de två anledningarna som är de stora. Var det dåligt ljus här tror jag? Nej, jag tror inte det heller på kameran. Det var inte bra igen. De två grejerna är de stora. Sen finns det ju nackdelar med att flytta kameran dit istället. För nu har han ramlat. Andra gången han ramlar här nu för mig när jag sitter och grejer med den. Eller grejer med den när vi sitter och filmar här. Så att, ja, vart var vi? Jo, vi pratade om det här med vad det fanns för nackdelar med och vad det var för nackdelar med att frångå det här med fasta tider. Det är ju, för mig är det inga nackdelar, för att det kan vi gå in på först. Det är det att anledningen till att jag startade YouTube-kanalen, det är ju för att jag har några vänner till mig tjatade på mig om att jag borde posta mer på sociala medier om vad vi gör och
och sådär, för vi håller ju på med väldigt mycket grejer. Det är massor av saker vi gör som inte har kommit med på kanalen överhuvudtaget, för att det inte har varit något tillfälle för det. Men det kommer nog komma med, tror jag. Det är mycket självhushållning och liknande. Och... där har vi där inne vi framme nu. Beslutsångest. Ja, nej, då är det ju det att... det är det som är anledningen att folk tjatade på mig om att vi skulle dela med oss mer av vad vi gör i vardagen och sådär. Och jag är ju urkast på att vara aktiv på sociala medier som YouTube, och, eller vad säger jag, som Facebook och Instagram och liknande. Jag är väldigt oaktiv där. Väldigt inaktiv heter ju. Oaktiv. Inaktiv, ja. Det här, jag postar inte alls mycket där. Och då, så då drog jag igång den här YouTube-kanalen och det är där det börjar. Så ena nackdelen, eller det dåliga med det, är ju att jag kommer tjäna mindre pengar. Men det är ju som jag sa, att det lägger inte jag någon vikt i, för att det är inte därför jag har kanalen. Du måste svänga ut om inte du ska bli påkörd där. Ja, det var bra. Ja, nej, men då i alla fall så då, det kommer ju bli att om jag inte postar på fasta tider, då kommer inte mina klipp och delas lika mycket, spridas lika mycket av YouTube själv då, av deras algoritm som det så fint heter, jag tror det heter så. Och det innebär att det kommer inte nå lika stor publik, för att algoritmen fungerar som så att den vet att ja, den här killen brukar posta, eller killen, om man vill gubbe kanske, men ja, den här personen brukar posta klipp rörande det här ämnet den här tiden, och då trycker den på det här, de klippen till folk som tittar på sådana saker. Så, och det gör ju att man får fler visningar. Fler visningar innebär mer pengar. Det är ju så är det ju. Men det har ju ni redan listat ut vid det här laget, att det är ingen guldgruva att sitta och hålla på med YouTube i den storleken som jag är. Det är liksom ingen... ja, det lägger inte jag någon vikt i. Och det är inte pengarna som är huvudanledningen till att starta kanalen. Sen absolut, långsiktigt skulle ju absolut inte göra något om man tjänar lite pengar på det. Så är det ju. Så är det. Och det är en nackdel då att jag får färre visningar. Men det gör ju inte mig någonting. Och det kommer göra att kanalen inte växer lika snabbt. Och ja, man får säkert färre prenumeranter och liknande. Det är lite sådär, jag vet inte. Vi har inte provat, det får vi se vad som händer när vi provar. Det är i alla fall så är det. Om man ska tro på det man läser om YouTube, så är det så det fungerar. Och det är så det kommer att bli då. Att det kommer inte spridas lika mycket. Så... nej, det är väl så vi gör, tror jag. Tänker jag. Vi provar på helt enkelt. Så det här är väl... nu inför sommaren i alla fall, så är väl det här sista söndag klockan 8 klippet skulle jag helt enkelt kunna tänka mig. Det är... får se vad det blir. Nej, så vi får se. Så vi frångår det här och så blir det här sista klippet för stunden. Sen får vi se hur vi gör sen. Det kanske visar sig att det här passar oss jättebra. Och att det är kanon att posta lite sporadiskt. Det kanske är, jag vet inte. Men tanken är att vi tar en paus över sommaren och testar. Och sen efter sommaren så har jag tänkt då. Var ju tanken i alla fall att vi går tillbaka till söndagar klockan 8. Eller om ni har någon annan tid som ni tycker passar bättre. Jag vet inte. Men det får vi se. Det kan även hända att vi fortsätter så här. Ni får gärna kommentera om vad ni tycker och liknande. Det är alltid kul att veta hur andra resonerar. För det är ju... jag vet att många säger att ja, men det är din kanal, du gör som du vill och hit och dit. Så är det ju, absolut. Det är min kanal, jag gör vad jag vill. Så är det. Men för mig är det också viktigt att ni som tittar tycker det är kul att titta och inte... det ska ju vara... vi ska ha kul ihop helt enkelt. Det är ju det som är hela grejen. Det ska vara roligt. Och mig spelar ingen roll med tider och sådär egentligen. Utan det är bara för att kunna få en bättre variation på kanalen. En bättre blandning, en bättre mix. Och likaså få klipperna som man har lite relevant innehåll. Och inte bara påbörjade projekt som man sen sitter och väntar på slutet på. Jag kan ju tänka mig grejer. Det kan vi också ta upp här i det här klippet. Jag har lite dåligt samvete för er som enbart följer kanalen för timmerhuset och husbilen. Där har vi så här praktexempel på det här som jag menar med att det är svårt att hålla variation. Och de grejerna har ju kommit en hel del i skymundan, tyvärr. Och
Så var inte tanken från början, men så har det blivit. Och det är väl inte bara på grund av att vi inte kunde ha blandning, mixing på kanalen, utan det är mycket att det har dykt upp massor med oväntade överraskningar och projekt och liknande. Så det har inte funnits tid att hålla på med det. Så jag har faktiskt inte rört grejerna så värst jättemycket sen senaste klippen om det. Men vi ska faktiskt sätta fart med det. Speciellt timmerhuset, där ska vi sätta fart. Och vad kommer vi göra där? Vi kommer att lägga ut golven. Vi kommer att resa väggar och grejer där inne. Vi kommer att såga egna vindskivor. Vi kommer att... vad kommer vi mer göra? Vi kommer att... egna vindskivor. Vi kommer att lerklina alla väggar där inne. Och ja, vad är det mer? Vi kommer att installera en kamin och lite annat. Ja, men det kommer att bli allt möjligt. Och allting kommer att göras på gammaldags sätt. Fast vi kommer inte tumma på komforten, om vi säger. Som till exempel den gammal timmerkåk, men den har vattenburen golvvärme i betongplattan. Bara där har vi en sån grej som man... ja, det är jäkligt behagligt. Det har vi i bostadshus också. Vi grävde ju hela grunden där och la golvvärme. Det är det bästa vi har gjort i huset, kan jag säga. Ja, nej, så det är lite sånt. Så det kommer att komma mer om det. Husbilen kommer vi också hugga tag i. Vi vet inte riktigt när. Vi har alla grejer till den. Så att det är egentligen bara att fortsätta bygga. Så den kommer jag fortsätta med vartefter jag har lite luckor och tillfällen här. Ska vi se, nu är det lite EPA-traktorer ute. Jag tycker det är kul att ungdomarna har lite att åka i. Det är många som gnäller på EPA-traktorer, men jag tycker det är fantastiskt roligt att de... det är ett motorintresse. Det är kul, det är roligt för ungdomarna. Och... många gnäller på dem i trafiken att de bromsar upp och det går sakta och det hit och dit. Men det gör mig ingenting. Jag blir bara glad själv när jag ser dem. Jag tycker det är jättekul att de kan hålla på. Men nog om det. Det var inte det vi skulle prata om. Ja, nej, så är det. Det kommer att komma om både timmerhus och husbilen. Det kommer att göra främst timmerhuset, men husbilen kommer att komma. Så förlåt till er som bara följer kanalen just för de grejerna. Jag har absolut inte meningen att den ska ha skjutits fram så pass mycket och skjutits undan. Det kommer att komma och jag lovar att vi ska hålla en god variation i den mån det går. Det hänger ju självklart på vilka projekt vi gör vilka projekt vi har igång. Och jag kan ju en liten förhint här vilka projekt det är vi ska göra i sommar här som är. Då är det ju fortsätta med garage, lite små grejer. Vi ska sätta upp lite detsamma där, vi ska såga egna vindskivor och liknande. Vi ska lägga upp isolering i taket ordentligt. Vi ska sätta klart plåtarna på väggarna i verkstadsdelen. Vi ska göra lite i motorcykeldelen och lite sådär, lite allt möjligt. Så där kommer vi göra. Vi kommer att fortsätta med timmerhuset, där kommer vi sätta fart med igen. Vi kommer... Vi kommer att bygga en uteplats, en trattoria eller vad heter det, något sånt lite italienskt inspirerad uteplats med kommer att mura upp en grill och utekök och pizzaugn och lite grejer. Så det kommer vi göra från grunden. Vi har börjat schakta ut lite, men vi har inte filmat något när vi har gjort det. Jag har tagit en skopa och dragit till lite och planerat vart vi ska ha grejerna. Så det kommer att komma. Sen ska vi göra en liten stenrabatt där vi kommer att få klyva lite stenar och grejer, och det gör vi då av granit. Liksom tar stenblock och borrar hål och spräcker dem och lite sådär. Vi har många färdiga stenblock som vi kommer att använda sen. Sen kommer vi behöva ha vissa speciella längder och bredder, och där får vi tillverka helt enkelt från grunden av sten helt enkelt. Det kommer vi göra. Sen kommer vi göra stentrappa också, det blir nog inte stentrappa, det blir nog en trätrappa, men tanken var att det skulle vara en stentrappa. Och sen ska vi bygga en gigantisk pool, men den blir nog inte i år. Skulle tipsoptimisten i mig titta fram lite grann där i gömmerna, han är alltid aktiv, men tipsoptimisten säger att ja, för tusan, det kör vi fart med här vid något tillfälle. Får vi en liten lucka så petar vi ett hål i marken och bygger en pool med ett poolhus och liknande. Vi ska ju klä in hela huset. Det ska byggas. Ja, det ska liksom bli. Vi ska göra en stor pool och sen ska vi bygga in det i ett hus så att det står inne i en glasbyggnad. Så vi inte behöver hålla på med så här poolöverdrag och grejer. Och så
Timmerhus i alla fall kommer vi köra. Och uteplatsen, den här rabatten med stenar och grejer. Och garaget. Och fasligt massa skruvar kommer jag ha. Och väldigt mycket skruvar kommer jag ha. Och ja, mer skruvar än vad vi någonsin haft tidigare kommer det bli. Det kommer att bli väldigt mycket skruvar också. Det kommer det bli under sommaren. Så jag hoppas att vi kommer att ha en god mix i alla fall. Så är det med det. Jag tror att jag har fått med allting nu. Jag tror vi ska avsluta. För nu kommer jag vilja dundra på fläkten på fullt ös här med AC:n. Och då kommer det låta så pass mycket. Det blir inget roligt att sitta och lyssna på det. Så vi gör som så att vi avslutar där. Så vi kanske vänder kameran så ni får se lite när vi åker helt enkelt. Så då spelar vi lite musik i bakgrunden. Och lite så här. Vi får se vad vi hittar på. Men ja, nu har jag varit och hämtat grabben på förskolan. Jag tänkte att vi flikar in där. Det här är mycket längre fram i resan. Så att det här hör egentligen inte hit. Men jag sa att vi skulle kolla på lite klipp. Och bara kika lite på vägen längre framåt här. Jag tror att det kommer med det jag sa då i alla fall. Men i alla fall så passerar en kille här som jag känner lite grann. Som även håller på mycket med YouTube. Jag tror att många som tittar på min kanal även har sett honom. Och jag skulle bara vilja flika in här och rekommendera er att gå in och kika på Dieselinus som ni inte har sett det. Han håller på och skruvar lite med gamla maskiner och bilar och mopeder och traktorer, allt möjligt. Det är mycket gamla grejer och han har ett bra sätt skulle jag vilja säga som han gör det på. Han försöker att återbruka så mycket som går och ja, tillverka eget i den mån det går. Och, ja, men lite sådär. Ja, men, alltså ett sånt tänk när man skruvar med gamla veterangrejer. Så gå in och kika. Dieselinus heter han. Så nu fortsätter vi kika på vägen. Så får jag tacka så mycket för att ni tittar. Och ha det bra allihop.